Varför tar man då och bjuder in Mikael? Ja, jag har lärt känna Mikael sedan några år tillbaka och har fascinerats av hur denna unga man tar sin tro på djupaste allvar. Han är både karismatisk med tron på att Gud helar det sjuka och befriar det bundna och väcker det döda, och han brinner och längtar för sånt. Men han ser också ett ansvar hur vi handlar, vad vi handlar, att vi inte konsumerar för mycket, för det får påverkan över hela jorden. Precis. Du är engagerad i Diakonia, kristna fredsrörelsen, SPIK, som är ett rättvisenätverk, har du arbetat mycket med också. Mm. Och just nu så läser du utvecklingsstudier. Precis. Det är så, du är med i en fri församling som heter Mosaik, bestående av många människor. Du äldste, broder, hur så ung som du är. Ja. Det är spännande. Äldste är alltså inte åldern, utan det är en titel, presbyter. Ja. Ja. Du tycker om rättvisa bananer. Precis. Ja. Kanske har någon sett Mikael stå på Stora torget utklädd till en banan. Det var när han gjorde reklam för rättvisa bananer. Engagerade flyktingfrågor. Ja. Ja. Det är överhuvudtaget hjärta och hjärna hör samman. Min mamma, som egentligen skulle sitta och prata, hade då Svenska kyrkans framtid som ämne. Hon är kyrkosekreterare och har väldigt mycket kunskap och kompetens om det ämnet. Vilket jag tyvärr inte kan säga att jag har på samma sätt. Däremot tänker jag tala om kyrkans framtid i allmänhet. Och vara väldigt visionär. Det finns två sätt som man kan tala om kyrkans framtid. Antingen hur det liksom ser ut nu och utifrån det spå hur det kommer se ut framöver. Och då kan man tyvärr konstatera att det ser lite dystert ut för kyrkan i Sverige. Inte på alla fronter, men vi ser att den krymper, vi ser att den får mindre inflytande och vi ser att det går bakåt, tyvärr. Däremot kan man ju också diskutera framtid, vad som händer om Gud kommer och gör ett fantastiskt verk i sin församling, i sin kyrka och vänder igen. Man brukar kalla det kyrkohistoriskt för väckelse. När kyrkan liksom degar ihop som en gammal banan. Och så plötsligt så får den en vitaminkick och sprudlar av liv och växer. Och Gud möter människor och förvandlar människors liv. Och det drömmer jag om hur mycket som helst. Och denna framtid, alltså den framtid som kyrkan ska sträva emot då och be för, den ligger i kyrkans dåtid. Jag är fullständigt övertygad om att om man vill veta hur Gud vill att kyrkan ska se ut, då ska man kolla på hur den såg ut i början. När apostlarna som var handplockade av Jesus fylldes av helgande som Jesus hade utlovat dem till att leda dem i sanningen. När de sedan går ut och skapar den första församlingen. Där kan vi verkligen se ett genuint exempel på en församling som följer Gud helhjärtat och som är så som Gud har tänkt.
Så om man då öppnar Bibeln och läser det andra kapitlet i Apostlagärningarna. Väldigt, väldigt tidig, den allra tidigaste kyrkohistorien. Så kan man där läsa hur församlingen var uppbyggd. Det står att de kristna höll troget fast vid apostlarnas lära, för det första. De mixade inte med apostlarnas lära, utan de höll troget fast vid vad de undervisade. Som sagt, eftersom de var utsända av Herren Jesus själv. De höll också troget fast vid gemenskapen. Man var inte kristen på egen hand, utan man bad och evangeliserade och gjorde utförde kärleksgärningar gemensamt. Så. Man höll också fast vid brödsbrytelsen, nattvarden och bönerna. De här fyra sakerna var liksom saker som man höll fast vid som kristen i den allra första församlingen. Och sen står det, fruktan kom över alla, för många under och tecken gjordes genom apostlarna. Under och tecken är en benämning i Bibeln på mirakler. Så det framgår det var väldigt vanligt förekommande. Det står ju trots allt att det var många under och tecken som skedde genom apostlarna. Och då kom fruktan över folk, för när man ser ett genuint mirakel så blir man ofta skakad. Särskilt om man aldrig varit med om det förut så bryter det regeln mot ens världsbild. Och även om man har varit med om det förut så kan man bli lika skakad om och om igen. När man inser att det finns en högre makt som kan gripa in och göra saker som människor inte förmår, som är mäktigare än människor. Därefter står det att alla troende var tillsammans och hade allting gemensamt. Notera liksom, det betonas att alla troende var tillsammans och alla hade allting gemensamt. Men det här är väldigt radikalt. De sålde sina egendomar och allt vad de ägde och delade ut till alla efter vad var och en behövde. Här ser vi alltså att det rådde fullständig ekonomisk utjämning i den första församlingen när rika och fattiga delade allt gemensamt. Man sålde allt man ägde och la pengarna gemensamt på och sen delade man ut efter vad var och en behövde. Och på så sätt så fanns det ingen som led någon nöd i den tidiga församlingen. Okej, Mikael. Men när jag hör detta så förstår jag. Du för oss tillbaka till apostlagärningarna. Ja. Någonting som skedde för snart 2000 år sedan. Ja. Det innebär, förstår jag, att du tror alltså fullkomligt på det här med botandet av sjuka, att det sker på övernaturligt sätt. Helande sker på övernaturligt sätt. Ja. Och befrielse kan också ske på övernaturligt sätt. Ja. Och även uppväckande av döda sker på övernaturligt sätt. För det finns ju en del som då säger att det här är hur man tolkade sjukdomar på den tiden och det gör vi inte idag. Är detta någonting som sker idag? Ja, det är något som sker idag. Ja, så kan du berätta? Det råder en ganska stor okunskap i Sverige om hur man ser på helande inom till exempel den katolska kyrkan. Ofta liksom när man hör begrepp som liksom det övernaturliga och helande i kristna sammanhang så tänker man på pingstvänner och karismatiker. Om man själv menar att detta inte kan förekomma så argumenterar man ofta för att ja, men dessa människor de har inte medicinsk kunskap. När någon tillfrisknar naturligt av till exempel placeboeffekten
Eller att det är en sjukdom som helt enkelt går över efter ett tag fast man inte vet om det. Så där. Då kan man liksom bortförklara det med att dessa människor vet egentligen inte riktigt vad de talar om. Och de utmålar händelser som inte är under som om de vore det. Vad sa du? Det är väl nedvärdering. Ja. Jo, det tycker jag. Idiotförklaring. Ja. Så det är problematiskt. Dock finns det en poäng att ibland så förekommer det att man liksom väldigt snabbt utan att höra på medicinsk expertis utropar ett helande. Mm. Och det jag skulle komma till, den katolska kyrkan är väldigt intressant. Därför att när de utropar ett helande så ska först minst två oberoende medicinare förklara att här har skett ett tillfrisknande som inte går att förklara. Det är väldigt intressant. Detta sker inte minst vid varje helgonförklaring, men även ofta annars. Så i vallfartsorten Lourdes så finns det 67 personer som katolska kyrkan har erkänt som helade när de har kommit dit. Och det är för att läkare har verifierat att det har skett ett tillfrisknande från en sjukdom som inga läkemedel i nuläget kan bota. Tillfrisknandet skedde omedelbart. Det var fullständigt. Och det har inte kommit något återfall av sjukdomen. Vilket gör att man väntar med att utropa det här tills efter ett par år. Vet du vad nummer 67 har, vad det var för helande? Jag vet att nummer 66 var MS. Men 67... Men minns jag inte. 66? Det var MS? Ja. Jean-Pierre Bely. Jaha. Hade MS. Och det är en obotlig sjukdom, så det går inte att bli frisk från det, men det blev han. Så att han undersöktes av många läkare. För det här var ett väldigt extraordinärt fall. Vad hände? Om jag minns rätt, det här läste jag om bara för någon dag sedan, så hade han varit där i Lourdes och han var invalid, var i behov av assistenter, satt i rullstol och sådär. Men på kvällen när han antingen skulle sova eller när han vaknade så kände han hur det kommer en varm ström över hela kroppen. Och han upptäcker att han har känsel i kroppsdelar som han inte hade förut. Och att han kan röra sig helt fritt. Så han ropar på en sjuksköterska och säger jag vill gå. Och sjuksköterskan förklara snällt för honom, men du kan inte gå, du har inte kunnat gå på flera år. Men han säger, jo jag vill gå. Han beskrev det som att det var den meningen liksom snurrar runt i huvudet på honom. Jag vill gå. Mm. Han började gå. och gick upp från sängen, sjuksköterskan var helt lanslig. Men jag kan också berätta, när vi är inne på ämnet, att jag har mött ett helande på nära håll. Mm-hmm. Som var väldigt, väldigt fascinerande. Det var den 10 april i år som det kom ett litet gäng från Gävle till min församling Mosaik. Och de talade om vad Gud gör i Sverige idag. Att det finns hopp för kyrkans framtid. Och med det gänget så fanns en kvinna som hette Pia som berättade för 17 år sedan så gick två diskar i ryggen sönder på henne. Och sen, ursäkta, vad var det som gick sönder? Två diskar i ryggen. Precis. Och det var väldigt allvarligt. Så sedan den dagen så har hon haft konstant smärta i ryggen. 24 timmar om dygnet. Som var så pass allvarlig att hon hade inte kunnat sova en enda hel natt. För varje gång hon vände sig i sängen så gjorde det så ont att hon vaknade. Och
Hon hade blivit opererad flera gånger. Hon hade blivit stelopererad. Mm. Hon hade fått metallplattor, ett halvt kilo titan inopererat i ryggen. Det var väldigt, väldigt plågsamt för henne. Mm. Och den här smärtan gick inte att bota, trots alla operationer. Hon kunde knappt röra på ryggen på grund av metallplattorna och steloperationen. Men dagen innan jag träffade henne, den 9 april, så fick hon förbön av andra kristna i sin församling. Och de bad länge och väl. Det som hände var lite roligt att hennes man blev kristen där och då. Så 2 minuter efter att han har blivit kristen så säger han, nu måste vi be för Pias rygg. Så då bad han för henne länge och väl. Mm. Och efter ungefär en halvtimme, 40 minuter så upplever hon som att någonting rasar i ryggen. Oj. Och smärtan försvinner helt och hållet. Mm. Men innan hon hinner fatta någonting eller säga någonting så är det en tjej som heter Mikaela som tittar upp. Hon ber så här, tack Jesus för att det redan är gjort. Varav en kille nu tappar jag namnet på honom, det en kompis till mig. Mm. Han säger så här, Pia, jag tror att du är helad. Och hon bryter ihop och säger, kan inte förstå det här. Smärtan är helt borta. Men sen så här när hon reser på sig, då kan hon röra på ryggen på sätt som hon absolut inte kunde göra tidigare. Så när jag träffade henne dagen efter, då liksom stod hon där och böjde på ryggen alla möjliga positioner. Det var väldigt, väldigt fascinerande. Bibeln beskriver helande som en välgärning i Apostlagärningarna 4. Petrus, när han beskrev Jesus verksamhet, så sa han att han gick omkring och gjorde gott. Helande är när Gud griper in och lindrar lidande. Och det är väldigt, väldigt vackert. Och vi har ett stort behov av det. Vi ska inte tro liksom att vi har kommit så långt i vår civilisation att vi inte behöver helande. Mm. Därför att det är jättemånga som lider än idag av sjukdomar som vi inte förmår att bota. Och andra sjukdomar som vi förmår att bota med sig en massa tråkiga bieffekter och så vidare. Mm. Och när vi människor försöker betjäna andra människor och betjäna andra människor så är vi alltid begränsade. Vi förmår inte göra det omöjliga. Och det är som en mur som hindrar oss. När vi har drömmar och visioner, då hindrar det omöjliga oss från att genomföra dem. Mm. Men då är det ett sånt fantastiskt glädjebudskap som ängeln Gabriel kom till Maria. Lukas kapitel 1, vers 37. Att ingenting är omöjligt för Gud. Ja, så du menar, om jag förstår det rätt, att om kyrkan ska bli en trovärdig kyrka in i det 21 århundradet, så handlar det inte bara att prata om Gud, utan det handlar om att göra det som Gud gör. Alltså hela det sjuka. Ja, det handlar om att låta Gud göra ja. Saker han gör. Det som är lite läskigt med karismatiken med tecken under, det är att vi inte har någon som helst kontroll över det. Det är liksom det mysigare att ägna sig åt predikan, åt att fika, åt att sjunga sånger. För det kan vi ändå i viss mån kontrollera. Ja. Men om man säger så här, nu ska vi be att den helige ande kommer. Då kan det vara ganska läskigt. Mm. Då kan fruktan komma över människor. Dels kanske man är orolig för att det inte händer någonting. Så står man där och så bara,
Dels kan det vara ofta en väldigt, väldigt smärta. Mm. När vi pratar om helande, det är många människor som inte blir helade. Mm. Trots att de återigen ber och ber och ber och ber. Och för dem kan det bli jättejobbigt. Mm. Det är väldigt ofta ett utav argumenten. Ja, många säger ju det där att ja, men det är ju inte... Det är ju många som står där fortfarande med sina sjukdomar. Och att börja undervisa om helande, det är att skapa en falsk förhoppning. Ja, precis. Men det, det felaktiga i det argumentet är att det inte alltid är en falsk förhoppning. Nej. Utan hoppet finns ju där när vi ser människor bli genuint helande. Men det viktigaste att slå fast är att i himlen där finns fullständigt helande. Därför där står livets träd. Med frukt som ger evigt liv och blad som ger läkedom. Min fråga är då, varför vill Gud hela? Gud vill hela därför att han vill lindra lidande. Han vill göra gott. Genom hela Bibeln så ser vi hur Gud griper in för att hjälpa och betjäna människan som han har skapat i sin avbild. Den deistiska tanken att Gud skapar världen och sen drar sig undan den och låter allt ta sin gilla gång och låter den ticka som ett litet klockur. Den är fundamentalt obiblisk. Därför att Gud bryr sig om sin skapelse. Och han griper in och hjälper människor. Men det förutsätter väldigt ofta ett samarbete. Jesus gick runt och botade sjuka. Men när han kom till sin egen hemstad Nasaret så kunde han inte göra så många mirakler där, står det. Därför att människorna där hade så liten tro. Vilket i sin tur berodde på att de hade växt upp med Jesus och de sa, nej men han kan inte vara något liksom. Jag växte upp med den där killen, liksom snickarsonen, vem är det? Och när människorna hade så liten tro och begränsade Jesus, då står det att Jesus inte kunde göra mirakler där. Det står inte att han inte ville, men han kunde inte. För det begränsades av deras brist på tro. Jag skulle vilja ställa en fråga. Ja. Kan det... Jag har en bok hemma som handlar om mirakler, som är väldigt fascinerande. Och det är ju, där har jag också läst om de här prövningarna som måste göras för att avgöra om det verkligen var ett mirakel. Det finns andra förklaringar. Men det är ju katolskt då. Hur är det skillnad i liksom hur, just genom att man inte tror, att man inte tar emot på samma sätt kanske som protestant. När det verkligen händer saker, att man liksom är så oemottaglig för att det skulle kunna hända ett helande eller ett mirakel. Är det skillnad på det mellan så, våran protestantiska tro och den katolska? Alltså när Nils Christian Witt som har skrivit den här boken, han jämför just Italien, Italien och Danmark då, men Skandinavien, han kom ju från Danmark. Och drar den slutsatsen att i Italien så har man en stark mirakelkultur. Och det är många mirakler som sker där. Det liksom man betonar också faktiskt att även Skandinavien, Danmark och Sverige och så vidare hade en lika stark mirakelkultur för ett par hundra år sedan. Det som har hänt i kyrkan, det är två strömmar inom den protestantiska kyrkan framför allt, men det finns även i katolska och vissa ortodoxa sammanhang också.
Det är två strömmar som går emot tecken under idag av två ganska olika skäl. Det ena är det så kallade jag har glömt vad begreppet heter. Dispensationalismen, ja. Precis. Det måste ni kunna veta till. Där finns... Perioder betyder det. Ja, precis. Alltså det ligger olika perioder i kyrkans historia. Ja, och världens historia. Ja. Och där finns en underlära kan man säga som heter cessationismen. Mm. Vilket bygger på engelskans ceased, upphöra. Mm. Mm. Och det är läran att andens gåvor upphörde när Bibeln skrevs färdigt. Den upphörde med apostlarna. Eller de upphörde med apostlarna. Mm. För när vi har Bibeln, då behöver vi inte längre tecken under. Och denna lära förekommer inte minst bland reformerta, alltså kalvinistiska kyrkor, men även en del lutherska och inom andra samfund också. Mm. Men, så det är den ena. Det andra är en sekulär teologi som Micke var inne på lite tidigare. Att man vänder sig mot tanken på tecken under, inte för att de en gång har upphört utan för att de aldrig har förekommit. Ja, när man menar att när Bibeln beskriver tecken under, det var för att de i sin okunnighet tolkade allt som drivet av övernaturliga ting och man hade det, många berättelser i Bibeln är myter till exempel. Så på det sättet argumenterar man för att anpassa Bibeln till en sekulär världsbild där mirakler inte förekommer. Där man på förhand har bestämt sig, nej, Gud kan inte gripa in. Sen får man gärna tro på honom, men inte ska man tro att han kommer in och förändrar saker. För liksom, naturlagarna, de är fastspikade och de kan Gud inte grubba på. Så dessa två... Man har skapat naturlagarna. Ja, precis. Det är en väldigt bra invändning mot den där. Men dessa två liksom har vänt sig mot tecken under. Dock har det skett en hel del bara det senaste århundradet. För nästan precis 100 år sedan så slog pingstväckelsen ner i ett litet ruckel i Los Angeles på Azusa Street. Och spred sig över världen i en häpnadsväckande hastighet. Jag blir alltid så förundrad när jag tänker på att det finns ju pingstkyrkor i de minsta hålor i det här landet. Och nästan alla grundades inom loppet av 40-50 år. Så det var liksom något som spred sig gigantiskt över världen. Och de utmanade framförallt då cessationismen som sa att gåvorna fanns men hade upphört. Och de sa, nej de har inte upphört, kolla här. Och naturligtvis utmanar man även den sekulära teologin också. Och sedan har den här karismatiska rörelsen kommit in i många samfund som inte klassificerar sig som pingstkyrkor men ändå har anammat, som man säger, en karismatisk tro. När hände det och hur gick det till? Det finns massa olika perioder som man brukar dela in det, och jag tror det alltid när man klassar, alltså liksom sätter historien i periodiska fack så blir det lite konstiga uppdelningar. Men man kan säga att den första karismatiska vågen under 1900-talet, det var pingstväckelsen mellan 1900 och 1940. Och sedan på 60-70-talet kom en andra våg när de karismatiska lärorna, men inte minst praktiserandet av andens gåvor, togs in i väldigt många av de andra samfunden. Lutherska kyrkan och baptiströrelsen och katolska kyrkan med fler. Och på 80- och 90-talet... Vad kallades den? Den andra vågen kallar för andra vågen.
eller en karismatisk rörelse. Jag har inte hört någon annan begrepp. Men något sånt. Mm. Jesusrörelsen var i samma period. Mm. När hippies blev kristna. Mm. Och sen kom tredje vågen på 80- och 90-talet. Inom framförallt ett samfund som heter Vineyard. Som vars ledare John Wimber anammade den karismatiska rörelsen, men kände sig inte riktigt hemma i de klassiska pingstsamfunden på grund av att ofta har liksom den karismatiska rörelsen betonat känslor väldigt mycket, och det är ibland liksom lätt till en lite osund form av karismatik. Mm. När allt går ut på att man ska piska upp känslor och man ska liksom skapa en så här stämning. Men Vineyard-rörelsen gick lite emot det, i och med att man bad för sjuk och sådär, men det var väldigt kliniskt och tyst och avslappnat på många sätt. Så i och med de här andens rörelser under 1900-talet så har andens gåvor blivit mycket mer än självklarhet än vad som var fallet för 100 år sedan. Så vi ser det så här att början 1900-talet så sker alltså en pingstväckelse i ett ruckel. Vad jag förstår är det afroamerikaner som främst börjar. Det är alltså en fattig marginaliserad. Det är inte sådana som folk strävar efter att vara, utan det är bland det illa ansedda. Och de som var söner och döttrar till slavarna. Den andra vågen då som du pratade om, som kommer senare, den sker alltså bland hippies. Det är också någonting som man ser lite så här trash helt enkelt. Alltså jävla knarkare som sitter där och har tänt på, och sen så möter de Jesus. Och den tredje, det är en liten fet amerikan som har skägg och så. Vad hans utseende med saken. Nej men det är lite så här. John Wimber kom från amerikanska underklass innan. Ja, han kom i alla fall. Han är liksom underklass. Så att vi kan se en röd tråd det här. Att ja. Ingen utav de här kommer direkt från den. Det var inte de med jetplanen inte. Nej, och det är intressant. Den andra delen som vi också ska komma in på, det är ju det här rättvisan och det sociala ansvaret. Och sen kan vi ju knåda ihop det här på något sätt. Så skulle du kunna utveckla lite mer om det? Ja. Att inte bara ge lite grann till de fattiga, utan att faktiskt dela allt med de fattiga. Det är något som Bibeln betonar som väldigt viktigt. Det står redan i 5 Mosebok kapitel 15 vers 9 att om vi ser vår fattiga broder lida nöd men inte hjälper honom eller henne, då kan ju den här personen ropa till Herren och då kommer synd att vila på oss. Så redan där står det, och det är väldigt radikalt, att om man har pengar och ser en fattig men inte hjälper den personen, och då har man begått en synd. Som sagt, i den första församlingen i Jerusalem så förekom det egendomsgemenskap när klyftan mellan rik och fattig utjämnades helt och hållet. Och för att anknyta till det jag sa i början, att liksom apostelgärningarna måste vara vår modell. När det gäller klassisk karismatisk cessationism, då läste man, jaha, i apostelgärningarna förekom det tecken under, men det har upphört, det gäller inte längre. Och samma sak kan jag upptäcka, finns många gånger i kyrkan gällande
ekonomisk utjämning som vi faktiskt ser exempel på i den här texten. Man säger ja, men det gällde då, liksom. Det var den församlingen, så här, men det är inte något som gäller nu. Och det kan jag absolut inte hålla med om. Idag är behoven enorma av att rika och fattiga delar på allt gemensamt. Guds vision är enligt andra Korinthierbrevet kapitel 8, vers 14, att det ska vara lika för alla. Och det låter ju hur kommunistiskt som helst. Och det är många som anklagar de stackars apostlarna för att vara kommunister när de lever i egna gemenskaper. Det här var ju ett par hundra år innan kommunismen. Och dessutom inte statligt påtvingat. Men vi måste inse att när vi nu lever i en värld där 20% av jordens befolkning, den rikaste femtedelen, konsumerar 80% av jordens resurser. När vi lever i ett land, Sverige, där liksom vi har en livsstil som är så pass extrem att om alla människor levde som svenskar skulle vi behöva 3 jordklot. 30, eller vad sa du? Nej, 3. Lyckas inte 30. Ja, det räcker. Det är inte 3 är redan 2 för många. För ja, det är det. Vi har inte fler jordklot. Det kommer ta lite tid att kolonisera Mars. Så vi måste verkligen inte bara liksom ja, jag ger lite så här, lite där, utan vi måste förändra vår livsstil. Och det är liksom det är egentligen inget val vi har, utan vi måste göra detta. Och det kan tänkas vara väldigt jobbigt. Liksom. Nej. Jag som har det så bekvämt och inte vill liksom förenkla min livsstil. Och liksom, jag har debatterat ekonomisk utjämning och enkel livsstil med många andra kristna. Och jag upptäckte att många gånger råder det lite konstiga föreställningar om vad detta innebär. Förmodligen för att man inte diskuterar det så jättemycket, vilket är tråkigt. Till exempel, när apostlarna här sålde allt de ägde och la pengarna i gemensam pott och delade ut efter vars och ens behov, då följde de ju en uppmaning från Jesus. De agerade inte på eget initiativ. Det var inte liksom Johannes som sa hej, jag vet, vi gör en liten kul grej som jag har kommit på. Och så skrev Lukas ner det där och så bara, nej men hoppsan, det här borde jag inte skrivit ner. Det här är inte vad andra kristna ska göra. Men oj, oj. Utan det här var ju något som Jesus hade uppmanat dem till. I Lukas kapitel 12, vers 33 så säger han, sälj vad ni äger och ge åt de fattiga, då kommer ni få en skatt i himlen. Nå, när jag diskuterat detta med andra kristna, då säger jag, det förstår du väl. Om man säljer allt man äger, då har man inga pengar att ge åt de fattiga. Det är som om man inte har något, vad ska man då ge? Men det är egentligen en logisk kortslutning. Alltså man har en föreställning att när Jesus sa att vi skulle sälja allt, då skulle man liksom göra sig av med allt och så liksom ge bort alla pengar och sen sätter man sig under en gran ut i skogen helt naken och liksom äter lite bär och sådär. Men då har man inte läst hur apostlarna faktiskt gjorde. Apostlagärningarna 2 och sen Apostlagärningarna 4 också är en tolkningsnyckel. För där står det att man sålde allt man ägde och la pengarna i gemensam pott. Och så delar man ut åt var och en efter varsens behov. Det vill säga man fick tillbaka pengar. Och då kunde man ju antagligen liksom, köpa sig ett hus och lite kläder och på sig. Så här, för liksom, de gick ju inte omkring nakna. Och de ägde hus i Lukas kapitel 12 läser vi om Markus hus till sig. Så att, det handlar om att det ska bli lika för alla. Då kan man fråga sig varför ska man dra igång hela den här processen om man ska sälja allt och sen får man tillbaka pengar, ja, nu ska jag köpa på nytt. Och svaret ligger i att i Jerusalem så fanns det vissa människor som levde i palats medan andra levde i ruckel.
Och det fanns människor som gick omkring i liksom, dyra sidenkostymer av schalakan och purpur och sådär. Medan andra gick omkring i trasor. Och det var vissa som åt mat på guldtallrik medan andra åt på barkbröd. Så det rådde en väldigt stor ekonomisk ojämlikhet i den här staden. Och det de kristna gjorde i fullständig enhet och kärlek, det var att de sa nej, vi tänker inte tolerera den här klyftan mellan rik och fattig. Utan vi utjämnar detta så att liksom alla kan leva efter vad var och en behöver. Så att ingen behöver lida nöd. Och de rika, de får inte längre leva i sina palats och äta på sina guldtallrikar. Men de fattiga, de slipper sitta i gränden och tigga. Utan det uppstår liksom en rättvisa mellan dessa. Det är som Johannes säger i Lukas kapitel 3, vers 11. När folket frågar honom, vad ska vi göra? Han har nyss talat om omvändelse, man ska bära omvändelsens frukt. Då säger han, den som har två tröjor ska dela med sig den som ingen har. Och den som har mat ska göra på samma sätt. Jo, men det är ju att man får behålla en tröja själv. Ja. Man bort den då. Och det Paulus skriver i Andra Korinthierbrevet 8. Det att, då uppmanar ju korintherna att ge pengar till de fattiga i Jerusalem. Mm. Man säger, detta skriver jag inte för att de ska få det bra, medan ni ska få det svårt. Ja. Utan det ska bli lika för alla. Problemet när vi läser detta i Sverige, så liksom har vi liksom, vi har en väldigt extrem livsstil. Så om vi liksom på allvar vill att det ska bli lika för alla, då kan vi inte fortsätta leva som det skulle krävas tre jordklot om alla så, utan vi måste skära ner på vår livsstil. Men det i sig behöver inte innebära att man skär ner på livsglädje eller att man liksom måste må sämre för det. Men du Mikael, det här är ju det du talar om, det är ju någonting som hände då på apostlarnas tid. En del menar ju det, hur har det varit i förhållande till exempel det som hände under 1900-talet? Du pratade ju om de här väckelse tre vågorna skulle du kunna säga. Hände det någonting som låg vid det sociala rättvisepatiset helt enkelt i Assyusa, i Jesus, bland Jesus folket och med karismatiska väckelsen där med Vinjard och liknande grupper? Ja, precis. Alltså, som sagt, det jag brinner för, det är att kyrkan förenar det karismatiska med engagemanget. Inom den karismatiska rörelsen så har man ibland utvecklat en väldigt osund karismatik. När liksom helande möten och sådant förknippas med en stormrik predikant som har ett eller två jetplan och som inte citerar Jesus när han säger vi är ni rika, utan han är ute och lämnar det, och så liksom förknippas karismatiken med väldigt osund lära när det gäller rika och fattiga. Men det är precis som du säger, Mikael, att om man tittar på karismatikens rötter och hur de karismatiska vågorna såg ut i början, så hittar man en annan bild. På Azusa Street så samlades de riktigt fattiga, utstötta, diskriminerade. Azusa Street, där pingstverken slog ner, var den allra första kyrkan i USA som var öppen för alla oavsett vilken hudfärg man hade. På Azusa Street så betonade William Seymour, som var pastor, att
Det sanna tecknet på att vara döpt i den heliga ande, det är inte tungotal, utan det är att man älskar sina medmänniskor oavsett liksom, etnicitet. Och man hade ett väldigt starkt engagemang i den tidiga pingströrelsen. Det intressanta är att de stora pentekostala samfunden i USA, de stora pingstsamfunden i USA, var väldigt radikala när det gäller fred i början. Den allra största, Assemblies of God och även samfund som Church of God och Church of God in Christ. De hade så fina namn där i början, Guds kyrka och Guds församling. De var uttalat pacifistiska. Så att de verkade för fred och motverkade krig och sa att en pingstsvensk ska liksom motverka krig på andra sätt än att själv ta till vapen. Och man hade ett väldigt starkt socialt engagemang för de fattiga och utsatta. I Sverige så bildade man ett fantastiskt socialt arbete med LP-stiftelsen bland annat, men även liksom missionen var mycket socialt inriktad. Man hade soppkök. Jesusrörelsen sedan på 60- och 70-talet kom från ett sammanhang när de sociala frågorna, de internationella frågorna betonades väldigt mycket. Det här var ju liksom 68-rörelsen och man verkade för internationell solidaritet. Och det var inget som de tog bort när de sen blev kristna. Utan de öppnade sin bibel och sa, jaha, det här bottnar liksom. Gud gillar det här. Så att de betonade väldigt starkt fred och rättvisa. Och kombinera detta med brinnande karismatik, precis som de tidiga pingstvännerna gjorde. Och när det gäller Vineyard och John Wimber så betonade han att hjälpa de fattiga. Tyvärr gick han hem till Herren ganska tidigt, 1997. Och då ångrade han att han inte hade betonat hjälpen till de fattiga mer. För han kände att det var ett av de fyra viktiga budskap som Gud ville att han skulle ge kyrkan. De andra tre vet jag inte riktigt vad det är, men det var väl bland annat att evangeliet sprids bäst i kraften av tecken under och att Guds rike ska betonas i kyrkan. Sådär. Men en av dessa fyra pelare var att komma ihåg och hjälpa de fattiga. Men sedan John Wimber dog så har Vineyard fortsatt betona detta. Anordnat konferenser om det. Så det hjärtat har absolut funnits där. Eftersom vi jobbar med öppen kyrka som är ett projekt att kyrkan ska vara öppen på vardagarna, så kan det vara intressant att höra vad du har för visioner om vart kyrkorummen ska användas till. Och hur man ska få människor att få upp ögonen för vilken skatt det är. Det finns tillbaka. Ja, min vision är fyllda kyrkor som sprudlar av liv, där människor kommer varje dag. Jag älskar att se på Sankta Clara, som är en församling som ligger mitt i smeten och kan knappast umgås av någon som någonsin besökt vår huvudstad. Man ser den direkt när man kommer ut från centralstationen. Mm. En församling som fick en ny präst 1989 med namn Karl-Erik Salberg. När han höll sin första predikan
så var det 3 eller 4 tanter som lyssnade. Mm-hmm. Han tänkte, det här blir tufft. Men han hade fått ett uppdrag, gör Sankta Klara till en diakonal församling som betjänar socialt utstötta. Och, som man brukar säga, tilltufsade människor. Mm. Så då bestämde han sig för att göra det. Och göra det i hängiven bön till Gud. Och resultatet är en församling som idag har ungefär 300-400 gudstjänstbesökare varje söndag. Som bokstavligen sprudlar av liv. Mm. Jag var där och gjorde praktik för en liten introduktionskurs i diakoni som jag läste förra terminen. Mm. Och jag var så fascinerad. Ja, det här är Svenska kyrkan. Det här är Svenska kyrkan, jajamän. En EFS-församling. Och portarna stod vidöppna. Och folk gick in och ut. Alltså, det var inte bara så att kyrkan inte var tom om dagarna. Utan det var knappt så att porten var tom. Folk gick in och ut hela tiden. Och liksom, dels för att kolla på kyrkorummet. Dels för att prata med en präst eller DK om man hade problem. Dels för att få bön och möta den helige ande. Sankta Klara är en församling som på ett fantastiskt sätt förenar diakoni och karismatik, evangelisation och bön. De predikar Kristus klart och tydligt, de håller fast vid apostlarnas lära. De försöker inte mixa med evangeliet. Och de gör det i fantastisk kärlek till sina medmänniskor. Och Sankta Klara är inte ett undantag egentligen. Liksom i vår kontext så kan vi tycka att wow, det var fascinerande. Och det är nästan ett undantag om man ser på alla kyrkor i Sverige tyvärr. Men, som jag sa, vi ska se på kyrkorna inte utifrån någon obiblisk modell, utan vi ska kolla på facit, Bibeln. Liksom, hur vill Gud att kyrkan ska se ut? Mm. Och då ser vi i Jerusalem en församling som i väldigt hög grad liknar Sankta Klara, eller snarare tvärtom, Sankta Klara liknar urförsamlingen väldigt mycket. Just det, att man på ett fantastiskt sätt förenar karismatik och diakoni och bönorganisation och predikandet av Guds ord. Och det gör att man växer riktigt enormt. Mm. Så det är liksom, och det är liksom, vi ska tänka så här att, ja, att det är ett undantag. Liksom, ja, de klarar det men inte vi. Mm. Det här ska vi be för. Liksom. För Gud förmår göra detta. Mm. Gud förmår göra det med vilken församling som helst. Mm. För när man överlämnar sig till honom, Sankta Klara ber man 2 timmar varje dag. Vad hände de 2 timmar? Bön. Det kom en sydkorean och klagade över att det var för lite bön. Så då satte de en gång och bad 2 timmar varje dag. Mm. Och jag var ju på några av de där bönemötena. Det var fantastiskt roligt att vara med där. Okej. Ja. Mm. Några andra frågor? Ja. Liksom, ser du något tecken på att det skulle komma någon sån här väckelsevåg eller... Alltså det har uttalats flera profetier. Profetier ska alltid prövas. Liksom. Och man ska liksom vara... Vad är en profetia om man inte vet det? Bra. Vad är en profetia? Profetia är helt enkelt när Gud talar. Det är min definition. Det är inget mer eller mindre. Grundordet kommer från att det är ett ord som har företräde som man ska lyssna till när Gud talar. Mm. Det behöver inte nödvändigtvis ha med att
förutsäga framtiden, även om det oftast används som det. Men det handlar om när Gud talar till människor. Hela Bibeln bygger på profetier. Så att när Gud talar, eftersom han är mycket större än oss, så kan han förutsäga framtiden. Jag tror ändå på det att liksom, Gud vill verkligen välsigna Sverige med en väckelse som skakar om det här landet. Och det är utan tvekan något vi ska både be och arbeta för. Mm. Inför Azusa-väckelsen, pingstväckelsen, då såg det inte så troligt ut att något sånt här skulle hända. Ingen kunde tänka sig att en sådan mäktig gudsgärning skulle kunna ske. Men det som skedde under slutet av 1800-talet, det var att internationella bibelsällskapet, som var väldigt stora på den tiden, de delade ut hundratusentals små bönekort, små lappar med en bön på, som man kunde ta i massa olika kyrkor och be för. Och texten på de här bönekorten var väldigt fascinerande. Det stod, vill du göra detta till din dagliga bön? Herre, sänd en väckelse och börja med mig själv. I Jesu namn, amen. Sen under det så står det löften. Och då hänvisade man till att Joels bok kapitel 2 och Apostlagärningarna kapitel 2. Och båda handlade om när den helige ande blev utgjuten på pingstdag. Texter som var oerhört centrala sen när pingströrelsen kom. Och det jag älskar med den bönen, det är att man ber för väckelse. Man ber för att Gud ska väcka sin församling på det här dramatiska sättet. Men man ber inte att det ska liksom ske långt borta och så kan jag hoppa in i det senare och inte behöva ta något ansvar. Utan man mer börja med mig. Därför att när Gud förändrar en enda människas hjärta, då kan vad som helst ske. Jakob skriver om Elia att en rättfärdig människas bön förmår göra riktigt stora ting. Och det använder han som argument för att de kristna som han skriver ska be för de sjuka. Nu säger jag, vi ska inte läsa Bibeln och tänka, ja men Elia, han var en speciell person, en speciell tid. Så, utan vi ska inse att det är Gud som gör det här. Han kan använda oss. Det står i Efesbrevet 3 att Gud förmår göra långt mer än vad vi kan be om eller ens tänka, genom den kraft som mäktigt verkar i oss. Och det skriver Paulus om alla kristna. Ja, då får vi tacka. Om det inte finns några mer frågor så ska vi avsluta med en andakt. Jag tror att det har växt mycket tankar.